Jag har kört Nio ET5, kinesisk prestigebil kan vi säga. 8000 kronor, 100 kWh batteri, 2,2 ton, supersnabb. Ja, en fin bil. Nu ska vi titta på detaljerna. USP:en med den här bilen är att den har ett stort batteri där under som man kan byta på 5 minuter. Men det är så en dedikerad elbil, men det finns ingen frunk här inne, vilket är konstigt. CV 024. Vi kan titta på taket här uppe. Där finns det LiDAR. Så att det har ett väldigt avancerat system för piloten, självkörningen och alltihop det här. Och det funkar faktiskt riktigt bra. Fast det var liksom snöstorm och grejer så kunde jag köra ganska mycket på piloten. Det finns kameror överallt och alltihopa. Vad ska vi säga mer om bilen som helhet? Vi kommer upp tillbaka till här ska vi se. Det är ingen stor, alltså rymlig bil. Det finns en konversion Touring. Den skulle jag absolut köpa. Den är 350 liter. Ganska litet faktiskt. Och samma sak är det med baksätet. Jag ska titta in i det också. Och kliver in här. Platt golv, men väldigt, väldigt nära. Det känns som att batteriet tar extra mycket plats på höjden med det här bytesystemet. Jag tror att det är så. I alla fall obekvämt. Vinkel för benen. Får inte in fötterna under framstolen. Jag klarar mig näpp och nöjde takhöjden här. Men alltså, det är inget bra baksäte här. Du måste köpa en större bil. Det är ett barnbaksäte. Men köp hellre kombin. Det är lite, lite rymligare. Sådär. Ja, jag har kört 100 mil drygt. Och efter 100 mil så... Alltså jag uppskattar verkligen detaljkvaliteten på den här bilen. Den känns välbyggd. Höga material, alltså kvalitet på materialen. Allting är snyggt. Jag gillar verkligen att sitta i den här bilen. Förutom stolen är lite, lite hård. Det finns massage i ryggen, men jag skulle ha haft lite mjukare sits. Fjädringen också är ganska styv, så den är ingen komfortbil riktigt. Den skulle kunna ha varit lite fluffigare. Men som att köra den här bilen, den pockar inte på som en Tesla Model T, utan den är ganska avspänd, ganska liksom likgiltig att köra. Men den är super skön och alltså stabil på vinterväg. De här tjocka liksom snösträngarna, hur fint som helst. Väldigt, väldigt säker känner man sig bakom ratten. Piloten som sagt gick och köra även fast det var liksom mycket snö. Så att, jag har ingenting att klaga alls på. Och när det gäller så interiören. Sen så finns det ju den här navigationen då som... ja, den funkade väldigt bra. Jag la upp en rutt och som den sa precis vart jag skulle köra. Det liksom var enkelt, smidigt. Man kunde se hur länge ska jag ladda. Jag laddade ungefär runt 40 minuter så att den var inte snabb på laddningen. Det värsta var ju alltså, under resans gång så sa den att laddbytestationen den var trasig eller underhåll så skulle jag inte få använda den. Men fixa till det så att när jag väl kom närmare där så kom den upp igen på navigationen så kunde använda den. Så att det var väldigt, väldigt tur. Vad ska vi säga mer? Nomi! Hej Nomi! Det där är en liten trasselfigur som man kan prata med som är ganska korkad. Men lite underhållande i alla fall. Mycket, mycket sämre än Google Home och sådär. De apparna som Volvo har. Den är söt men ganska korkad. Vad ska vi säga mer? Den bästa saken med den här bilen det är detaljkvaliteten, komforten och framförallt då, att man kan byta batteriet fort. Det finns det 8 stycken platser i Sverige man kan byta batteri. Finns det, alltså skulle jag kunna åkt, kunna använda det flera gånger skulle jag vunnit hur det som helst. Då är det som att köra en bensinbil egentligen det här. Så att de behöver fortsätta bygga ut de här systemen. Det sämsta med bilen tycker jag dels att den är lite för stum, hård sätts för mig och att priset... Alltså, 8000 är jättemycket pengar för den här bilen. Den är fin och bra och snabb alltihopa, men för mycket pengar. Och jag tycker att man skulle kunna köpa bilen för de pengarna man ska köpa den. Och sen så ändå kunna byta batterier. Nu är det så att man måste köpa bilen utan batteri och så måste man betala 3000 kronor om man ska ha ett stora batteriet på 100 kWh i månaden. Jag tror inte man vill ha det. Alltså jag tror att de har helt fel prismodell på Nio. Så att sälj bilen med batterier men låt folk använda batteribytesstationer i alla fall och betala för det. Så som det är i Kina. Då tror jag att då har man gjort en riktigt, riktigt bra USP. Och då kommer ju annars värde vara kunna bli jättebra på de här bilarna. För då köper man ju en Nio som är gammal som alltid har ett nytt batteri. Och de får ju alltså alla ny
teknologi som kommer i batterierna kommer finnas i de här bilarna som kommer komma i de här bilarna, gamla bilarna. Så att det är en jättestor USP, och ni har för övrigt börjat sälja sin teknik till andra kinesiska tillverkare. Så att det verkar som att batteribytestekniken är på gång. Jag var ju snabbast hit, så att vi vet fortfarande inte jag har vunnit, för vi har vårt system att man, om man tar en lång paus, om någonting händer med kanske med laddningen eller någonting sådär, så räknas alltihopa där av, och man måste gå på ett jättelångt toalettbesök någonstans, så räknas det också av. Så att det är ju egentligen det är bilens prestanda som vi testar, inte hur långa besök vi måste göra på olika ställen. Men batteribytes avslutningen gjorde ju verkligen sitt. Mitt humör gick ju från start, var det så här bra, och sen så gick det lite neråt, och sen kom det mycket snö, och sen så var batteribytesstationen trasig, då var det verkligen neråt, och så ett tag var det bara 60 km i timmen, det var jättemycket snö, då var det verkligen där nere. Sen så slutade det väldigt, väldigt bra, så att jag är väldigt nöjd med resan faktiskt.